Exponentialfunktioner. Också lite repetition från att ett. Det funkar ju så här. Till exempel om jag ska sätta in 10 000 kronor på ett konto. Då får jag ju ränta på pengarna. I det här fallet så har jag 2% ränta. Så beloppet växer med 2% varje år. Värdet som vi kallar för y, som mäts i kronor. Efter x som mäts i år, tiden alltså. Kan beskrivas med en exponentiell funktion. Y är lika med 10 000 gånger 1,02 upphöjt till x. Och då funkar det så här att om vi kollar formelbladet och exponential funktioner. Så ser det ut så här. Y är lika med C gånger A upphöjt till X. Okej. Okay. Y är lika med C gånger A upphöjt till X. Och i stort sett så brukar det vara så här. Att Y brukar man säga, det är det nya värdet. Ja. C det är det gamla värdet. A det är förändringsfaktorn, det vill säga det växer ju alltid med procent. Och procenten skriver man som förändringsfaktor. Det vill säga det växer med 2% och då är förändringsfaktorn 1,02. Och x är tiden. För det mesta är det så här. Okej, nu blir det en hel del i algebra här. För det första, hur ser den här funktionen ut? Det vill säga y är lika med 10 000 gånger 1,02 upphöjt till x. Vi kollar. Jag skriver inte gärna y i algebra utan jag brukar använda f parentes x. För även om vi ska visa hur vad som händer y är lika med 10 000 gånger 1,02 upphöjt till x. Då kommer jag ändå kalla den här för f. Okej, vi låter det vara sådär. Ja, nu vill vi se den här se ut och den syns ju inte. Och då måste vi zooma ut. Då kan man göra det bara genom att dra om man vill. Nu börjar det komma här. Bara det att det här blir inget riktigt bra. Jag vill dra ut den lite grann och då trycker jag på shift-tangenten, det vill säga pil uppåt. Och så trycker jag pil höger. Det står end. Jag vill dra ut den lite grann. Nu börjar det bli lite bättre fason på den här. Jag kan fortfarande dra lite mer. Så, nu ser det lite bättre ut. Okej, så här ser den ut. Den kan se ut i alla fall. Så då har vi gjort det i algebra. Hur mycket finns på kontot efter 5 år? Okej, efter 5 år. Vill jag fortfarande göra den lite. Så där ska vi kolla då. Nu skulle jag vilja skriva så här f parentes 5. Då betyder det att nu är x-värdet 5. Vad blir y-värdet då? Så det här tycker jag är det lättaste sättet att göra det på. 11 040 kronor. Ska vi kolla det här så skulle vi kunna zooma in ännu mer. Kolla att vid 5 år. Är det 11 040 då? Ja, det kan det ju vara. Men det är lättare att göra så här för att få mig exakt. Okej. Cirka 11 040 kronor var det va? Ja, 41. Men vi avrundar till 40 säger vi. Lämna 10-tal. Hur lång tid tar det innan det finns 20 000 på kontot? Okej. Okay. Tillbaka. Kolla 20 000. Måste vi zooma ut lite grann igen.
20 000, det är ju typ här borta, ungefär. Men jag vill veta exakt. Och då skriver vi in så här att värdet ska ju bli 20 000 och det är ju y. Så vi skriver y är lika med 20 000. Då gör den en horisontell linje. För nu vill vi veta vart skär de här varandra. Och nu är vi ju bra på det här så vi skriver ju skärning. Och nu kallas ju den här för f-kurvan. Och linjen som är ritat kallas för g. Så då skriver vi f och vi skriver g. Och då får vi skärning 35 och 20 000. Alltså, det betyder att efter 35 år. Då är värdet uppe i 20 000. Så det här är två typfrågor på sådana här uppgifter. Hur mycket finns på kontot efter en viss tid och hur lång tid tar det innan? Vi ska så småningom lära oss att räkna fram det här också. Men just nu så ritar vi fram för att komma fram till det. Okej, två stycken exempel. Formeln y lika med 26 000 gånger 0,75 upphöjt till x beskriver värdeförändringen y kronor på en elcykel x år efter inköpet. Hur stor är värdeminskningen i procent per år? Ja, om vi vet exponentialfunktioner, vad de står för nu. Y stod för det nya värdet. C, det vill säga siffran framför här, det var startvärdet. Det betyder att inköpspriset var 26 000. 0,75 står för förändringsfaktorn och x står för tiden. Åren alltså. Så här har vi procenten. Och 0,75 som förändringsfaktor, det innebär ju att det har minskat, eller det minskar med 25% per år. Så vi kan ju bara läsa av i uppgiften och säga att 25% är värdeminskning per år. Förståelsen för funktionen är superviktig. Nästa exempel. Du köper en bil för 26 000. Vilken matematisk modell ger dig möjlighet att beräkna hur många år det tar innan bilens värde sjunkit till 5 000 kronor? Om värdet beräknas ha en konstant procentuell minskning på 23% per år. Okej, det ökar eller minskar med procent per år. Innebär ju att vi har exponentialmodellen. Vi ser det där. Så då kollar vi nu, vad har vi? Y var nya värdet. Den ska sjunka till 5 000. Ja, men då är det vårt Y, 5 000. C är startvärdet, det gamla värdet. Då är det 26 000. Gånger förändringsfaktorn. Minskning med 23% betyder att förändringsfaktorn är 0,77. Och tiden där uppe, det är x. För det är det vi ska räkna ut. Så det där är vår matematiska modell. Om vi sedan också nu vill räkna fram hur många år det tar, så kan vi ju göra det. Vi skulle kunna rita upp den här om vi vill. Kan göra det. Och då ritar man ju den här delen, inte 5 000. 5 000, det är ju som y i formeln. Så vi kan ju skriva in det. Och på samma sätt som sist nu så måste vi zooma en massa. Jag måste också dra ut den. Tar lite tid det här. Ja, nu börjar det bli bättre. Och vi skulle kolla 5 000. Så då skriver vi y, det stora y är lika med 5 000.
Och så kollar vi skärning på det där. Och kom fram till att lite drygt 6 år tar det. Men det finns ett annat sätt också. Därför att om vi kollar på den här, det här är en ekvation som vi kan lösa. En krånglig när det är upphöjt x, men det är en ekvation. Och jag är ju skitbra på ekvationen. Så vi kan ju ta lös. Och då blir det något jättekonstigt. Så 6,30. Ja, precis samma. Så jag skulle rekommendera den varianten. Men båda funkar.